Ja, ibland så förundras man över att det som ter sig helt omöjligt faktiskt inte är det, utan det är möjligt att det går att flytta gränser. Den här historien är en sån historia. Den 16 juni förra året i Ånsjön i Åre så hände det en kanotolycka, och det var Leo som tillsammans med några killar var ute och paddlade kanot, hamnade i iskallt vatten och låg där sen under vattnet i 2 timmar. Men mirakulöst så räddades han till livet, och ni ska få höra hur det här gick till. Jag har bjudit in Linn som sitter här. Vi ska strax få träffa Leo också. Det här var ett konfirmationsläger som ju nästan alla föräldrar pushar sina barn att det kommer att bli jättekul, och det här, du träffar nya kompisar och allt det där. Så var det för dig också. Ja. Jag tänkte att han skulle få 2 härliga veckor. Och Leo ville egentligen inte. Nej, han var ganska tveksam faktiskt. Och framförallt de här äventyrsaktiviteterna tänkte han att det där blir nog lite jobbigt och så. Men det var andra kompisar som skulle åka på samma och... Så vad hände då den här olycksdagen? Det var en aktivitet som var kanotorientering. Och de här 3 pojkarna som var i samma kanot gav sig ut på Ånsjön för att samla kontroller helt enkelt. Men vädret var hårt och det blåste också upp under tiden så att säga. Och efter en stund när de passerade mer öppet vatten så kantrade kanoten. Och Leo bestämde sig ganska tidigt för att simma in till land. Han såg ju land så att säga. Men det klarar man inte i så kallt vatten. Då har man bara några minuter på sig egentligen innan man blir medvetslös. Hur kallt vatten var det? 4 grader ungefär. Så det är ju nästan som is. Så det dröjde inte så många minuter innan han förlorade medvetandet. Om man bara stoppar lite där, för innan det hade de ju varit kloka nog att paddla till en ö, var det inte så? För att de tyckte att det här var för... Det var för jobbigt. För jobbigt, och väder. Det är inte så lätt att styra kanadensare i hårt väder och sådär. Så och kallt var det ju såklart. Men de blev övertalade att sätta sig i kanoten igen och försöka paddla in till land helt enkelt. Så mamma och föräldrar, visste du någonting om liksom vad de höll på med där? Du hade ingen aning om vilka aktiviteter de var ute på? Vi hade ju fått det presenterat för oss att vissa aktiviteter kommer att ske och sådär. Men inte kanske i detalj, och jag visste ju inte omständigheterna såklart. Nej. När får du reda på, och hur får du reda på vad som sen hände? För då var det ju så att Leo var försvunnen under en period. Alltså, de hade svårt att, eftersom det syntes inte från... Det kom ju helikoptrar och brandmän och ambulanser och sådär. Men det tog ju ganska lång tid innan räddningstjänst var på plats. Men de hade svårt att hitta Leo för att han låg ju precis under vattenytan och syntes inte från helikopter heller. Och det var en mörkblå... Ja, han hade en mörkblå flytväst. Ingen sån här orange eller neonfärg. Precis. Så det dröjde ungefär 2 timmar och 20 minuter innan ett par frivilliga fjällräddare hittade honom helt enkelt. Nu vet du ju mer efteråt. Hur hade de reagerat? De gav sig iväg för att de hörde bara ett larm. Det var inget de var utkallade på egentligen. Nej, de gav sig iväg innan de blev utkallade. Vilket ju i sig är... fantastiskt såklart. Och de är ju lokala ortsbor, så att de hade ju en lokal kännedom om sjön också och kunde söka av den på ett bra sätt. Så att... Och räknade ut, vet jag, att jag har läst hur... I strömriktningarna, ja precis. Så att de hittar, de ger inte upp utan de hittar Leo. I vilket tillstånd är han då? Då är ju han kliniskt död egentligen. Han har ju varit det då han har haft hjärtstillestånd i 2 timmar drygt redan. Men det, på något, ja, det hindrar inte dem. Och, och där är ju det liksom kritiska momentet att de, trots det att det ser så fruktansvärt mörkt ut, direkt påbörjar HLR för att hjärtlungräddning. Och det håller de på med? Och det håller de på med tills de lämnar över till den norska ambulanshelikoptern som
tar över. Och det är kanske en ganska lång stund, för det tar ett tag innan. Det är en ganska lång stund. Mm. Och så fortsätter man med hjärt-lungräddning på vägen i helikoptern. Mm. Och då flygs han till Norge, va? Till Trondheim, som är det närmsta sjukhuset. Mm. Där Leo blir lagd på så kallad ECMO-maskin, som är en avancerad hjärt-lungmaskin, kan man säga. Och det var också tur i oturen, därför att det fanns egentligen bara en. Och där låg den andra pojken. Precis. Som de hade räddat. Och så hade de precis fått in en till. Ja, bara alltså en vecka innan fick de in den här. Annars hade det inte... Nej, de hade ju aldrig hunnit flyga. Det här har vi en bild. Jag vet inte riktigt vilket skede av din berättelse det här är. Där har de hämtat hem honom till Karolinska. Det är ungefär 4-5 dygn efter. Mm. För då flygs han ner till Karolinska där man har mer resurser. Ja, precis. Men du, hur lång tid handlar det här om där man inte vet hur det ska gå? Och där han, vad jag förstår, han är ju kliniskt död, som du säger. Hur länge var han det? Alltså, han hade ju en kroppstemperatur på dryga 14 grader när han kom in till sjukhuset. Och den här ECMO-maskinen värmer långsamt upp blodet för att till slut kunna påbörja en hjärtstart, så att säga. Så det tog drygt 6 timmar innan de fick igång hans eget hjärta. Mm. I vilket skede får du meddelande om att det har gått så här illa? Ja, jag får ett samtal 7:15 på kvällen. Och då får jag bara en fråga om jag sitter ner. En sån där mardrömsfråga. Liksom. Nej, jag vill att du sätter dig ner, för jag har ganska allvarliga saker att berätta. Och så hör jag liksom att hon börjar berätta att i eftermiddag ska av sig ett antal konfirmander, du vet sådär. Mm. Och då säger jag bara stopp. Du behöver bara säga att han lever. Mm. Och så skrattar jag lite som att liksom värja mig från att det kan vara allvarligt. Jag hinner tänka, hur långt är det till år? Har han brutit ett ben och sådär? Och då är det bara tyst i luren. Liksom. Mm. Och jag bara fortsätter. Nej, men du kan bara säga att han lever, så är det bra sen. Så kan vi fortsätta prata. Mm. Men det kan hon inte då, för de vet inte det då. Mm. Och vid den just exakta tidpunkten så gör han ju inte det heller. Och det dröjer ända till midnatt egentligen innan vi får reda på var Leo befinner sig och om han är vid liv eller inte. Och då är han i Norge egentligen? Då är han i Norge, precis. Mm. Och sen åker ni dit förstås först? Mm. Och han är i Norge egentligen bara ett dygn innan han flygs ner till Karolinska med specialplan. Men du måste bara, det är ju det värsta besked man kan få. Ja, alltså det är... Jag kände det som att jag nästan var utanför mig själv. Mm. Det var som att se det från utsidan. Och jag väntade länge på att någon skulle komma och säga nej, men det är en missuppfattning, det här händer inte. Det var för mycket att ta in på något vis. Men både du, alla de i hela vägen i den här kedjan som tar hand om Leo, ger ändå inte upp. Nej. Du sitter och sjunger för honom, vet jag. Ja. Det gjorde jag, mycket. Ja. Och då får du höra att någonting positivt. Du menar att det syntes på... Ja, du tänker så. Jo, men de kunde se på hjärn-EEG... Aktiviteten i hjärnan. Att han ändå hörde och sådär. Mm. Att det finns någon där inne. Ja, precis. Mm. Och det var någon sköterska som sa det till mig också när hon tog i honom. Att jag känner att han finns där inne. Och då var ju det liksom det vackraste man har hört i hela sitt liv på något vis. Men du, sen ligger han på Karolinska och man vet ju inte hur det ska gå. Och ändå så får du ett väldigt positivt, eller ni, ett positivt besked igen. Ja, först så får vi ju ett väldigt negativt besked att hjärnbilderna ser väldigt, väldigt illa ut. Och de tror inte att han ska kunna prata eller röra sig. Mm. Och efter 12 dygn i respirator så provar man ett uppväckningsförsök helt enkelt. Efter ett tag så fungerar det och han signalerar ganska fort att han tycker att det är jobbigt med respiratorn, så de kopplar bort den. Och då, min skräck är att han ska slå upp ögonen och inte känna igen oss. Ja. Det var nästan det jag var allra mest rädd för. Men han
famlar med blicken och tittar på mig och säger: mamma, mamma, jag är så sugen på glass, säger han. Och det var, ja, det var ju helt otroligt. Ja. Vi visste ju inte att han skulle kunna prata ens. Mm. Så då var det mycket jubel. Många sköterskor och läkare som fällde en tår. Han är ju på ett mirakel i det här fallet. Är det någonsin någon som har legat kliniskt död så länge? Och ändå... inte med den här kroppstemperaturen. Ingen man eller pojke har överlevt det han har gjort. Nej. Och det är ju det som gör att man känner att det är så viktigt att berätta om. Därför att han har på något vis flyttat gränser för vad som är möjligt. Och jag vet hur otroligt beroende jag var av andra människors hoppfullhet under den här resan. För jag orkade inte det själv. Jag orkade inte hålla hoppet själv. Liksom. Nu är det bilder på hur han sitter upp med sin pappa, såg vi nyss. Ja, okay. Första gången. Det var första gången. Och här är han, det är första gången han är hemma på besök tillsammans med sina syskon, Noel och Stella, och så hunden Charlie. Men det är klart att det har varit upp och ner. Ja, en ung pojke som är mitt i livet och med massa kompisar och sådär, som hamnar i en sån här situation. Mm, mm. Hur har det varit då för dig? För du sa att du får leva med en skuld av att du ändå pushade iväg honom för det här läget. Mm, mm. Även om det naturligtvis inte har med dig att göra, så känner du så. Självklart så känner jag så. Och det kommer jag att få leva med, som sagt. Mm. Men alltså, det har ju varit en oerhört tuff tid, och vi har fått pröva oss i tålamodets ädla konst, därför att ingen har kunnat ge oss prognoser eller tala om att så blir det. Eller, men på något vis så känns det som att det sätt vi kan tacka dem som ändå liksom har varit med på den här resan är ju att vi inte heller ger upp på något vis. Han sitter ju här bredvid Leo. Ja, det. Han är inte så förtjust att vara med i tv, men vi ändå tycker väldigt roligt att du får komma hit, Leo. Varsågod, sätt dig bredvid mamma där. Du får sitta här bredvid mig. Du ska iväg till skolan sen. Lite efter. Tyvärr så missar jag inte så mycket skola dock. Men du, vad har du för men idag efter det som hände? Hur menar du? Skador. Jaha, skador. Alltså min höger fot är inte helt återhämtad. Det kommer den aldrig bli förmodligen. Så jag haltar lite bara. Men om jag anstränger mig kan jag gå så att det ser ut vanligt. Men jag har även förlorat förmågan att springa, så det kan jag inte heller göra. Mitt närminne är rätt så mycket helt förstört, så skolan är otroligt jobbig. Och även, jag kan inte riktigt sträcka ut fingrarna helt. Det blir bättre varje dag, men jag kan inte ha dem helt raka än. Vad tänker du då? För vissa dagar är ju naturligtvis svårare än andra. Hur har du tänkt? Känns det jobbigt att tänka på att vissa saker inte blir bra, eller är du optimist ändå? Nej, alltså det var det i början, men jag har bara liksom så här, slutat bry mig. Du har accepterat det lite mer? Typ. Du har till och med varit tillbaka på den här platsen. Ja, alltså när jag fick höra att vi skulle upp dit igen, då blev jag genast rädd att jag skulle få så här flashbacks och så här, falla ner i något psykiskt trauma eller någonting sånt där. Men det hände som tur inte. Så det var jag väldigt lättad. Jag har en bild där du sitter där ute. Ja, just en bänk det på bryggan. Ja, det var väldigt kallt där. Ja. Men sjön var väldigt lugn när vi var där. Ja. Det var ett helt annat väder än när du var ute. Mm. Du, det här är ju en av fjällräddarna. Kolla, där är Marcus. Marcus? Marcus heter det. Det är klart att du måste känna extra för honom. Ja, alltså jag är otroligt tacksam till alla som har hjälpt mig under de här tiderna. Både fjällräddarna och sjuksköterskorna och doktorerna på sjukhuset och sånt där. Och din familj har ju varit det också. Speciellt min hund, han har varit väldigt... Hunden? Han har varit nära dig hela tiden. Lite irriterande, men då och då. Men du har en jättebra assistent med i skolan som hjälper dig. Och det här med närminnet, vi ska ha en minnesmästare här, men då testar jag dig. Du kunde faktiskt pi. Ja, jag kan lite pi. Ja. Jag tror det var 15, vilket är... Säg dem. 3,14159265358979732.
Vi kan inte kolla dig. Vi kan inte, eller hur? En del av siffrorna han kan. Han kunde 15 000. Ja, just det. Ja. Ser du positivt ändå på framtiden nu? Ja, antar det. Alltså, jag vet inte om jag kommer kunna så här, göra alla de grejerna jag först hade tänkt att jag skulle vilja göra. Så det är lite tråkigt, men jag överlever, antar jag. Mm. Mm. Ja, det har du verkligen gjort, och väldigt många människor har... de har inte givit upp helt enkelt längs hela vägen. Det är så fantastiskt med din berättelse. Mm. Hörrni, tack så mycket för att ni kom hit. En stark berättelse om att flytta gränser. Mm. Mm.